från då ljud till rörligt. Jag och andra som gärna pratar på om framtiden och vad kommer och fara, för har ju liksom i flera år nu sagt rörligt kommer, alla var och inte så mycket hände, och samtidigt så ser vi lite siffror att alla de här dyra fina företagsfilmerna som man spenderar jättemycket tid, och det är jätteduktiga företagsfilmer som kommer, folk tittar på dem i 5 sekunder och sen har man tappat hälften, och efter ytterligare en minut så har man tappat i princip alla. Så hur är det egentligen med det här? Och det var ganska tufft ett tag. Sen hände något. Kit kom. Så förutom, alltså ni ska lyssna och läsa lite hur Kit faktiskt utmanar de traditionella medierna generellt. Men det som framför allt man gjorde var ju att faktiskt revolutionerade det här med social video en hel del. Jag och Sara och några till av oss kanske är lite, kan anklagas för att ha pratat väldigt mycket om kit-video. Att man ska göra det och satsa på det. Och vi ser fler och fler som försöker efterhärma det här. Så vi tänkte att okej, nu måste väl ändå rörligt slå igenom. Och vem är bättre att prata om det än Kit och Jonna Ekman? Så varsågod. Tackar. Är det där klicken? Jag tänkte ta lite vatten. Jag brukar ha en förmåga att ta andras vattenglas. Så jag ska försöka. Så. Vad kul att vara här. Jonna Ekman heter jag. Jag är marknadschef på Kit. Om det är någon som inte har hört... Är det någon? Nej, vi tar inte så. Vilka känner till Kit här? Ja, det är en bra siffra. Kit är en sociala mediepublicist som såg dagens ljus i maj för 2015. Så egentligen ganska ny. Men det som hände var att vi gjorde jättestort avtryck väldigt fort. Vi började faktiskt med artiklar. För att det var, vi skulle vara ett datadrivet företag och vi ville verkligen, verkligen kunna mäta allting. Och video tyckte vi var ganska svårmätt. Artiklar, där är ju liksom beståndsdelar som faktiskt går att mäta. Men vi hade drivna reportrar som sa att vi måste göra video. Om vi ska vara framsynta i sociala medier så måste vi göra video. Så började vi göra video och vips så hände det som Niklas säger. Vi började höra folk säga så här, vi köpte en Kit-film. Jaha, av vem då? För du har inte köpt den av oss. Och då insåg vi att Kit-film hade blivit någonting av ett begrepp i branschen. Och det är ju jättekul. Så det här ska jag prata lite om, vår resa och hur vi tänker och så vidare. Men först så måste vi förstå två saker om världen. Och eftersom vi nu sitter på ett sociala medierforum på internetdagarna så borde inte det här vara några nyheter. Men världen är mobil och den är social. Och det här måste man påminnas om, även om man vet det. Vi börjar med det här med mobilt. Jag tänker inte dra några siffror på den punkten, även om det finns många fina att dra ur fickorna. Men så här ser det ut. Det är så här vi umgås. Det är så här vi står, det är så här vi går, det är så här vi sitter. Vi står och kollar i våra mobiltelefoner. Och vad gör vi då? Skriver vi in www.internetdagarna.se? Kanske, men förmodligen inte. Utan vi står och scrollar och infinite scrollar. Och så tänker vi, nu måste jag sluta scrolla i mitt flöde. Jag ska bara kolla om det har hänt någonting. Och det är så vi beter oss. Vad betyder det här då? Om man har ett varumärke. Det finns ett par saker det betyder. Men på Kit så tog vi fasta på några viktiga punkter. Dels måste man förstå att min produkt inte finns som enhet längre, utan den har liksom gått sönder. Vad menar jag med det? Jag tar Aftonbladet som exempel här, inte för att de gör något dåligt, tvärtom för att de fortfarande har en sajt dit de drar en massa trafik hela tiden. Och då kan de bygga sina fina paket med så här en förröst och en motröst, en kommentar, vänster, höger, en rättelse, en analys. Men sen när man kommer ut på Facebook, där jag till exempel oftast möter Aftonbladet, så är det någonting helt annat jag ser. Och tydligen så är inte jag den här jätteseriösa politikintresserade människan på Facebook, utan det är mer så här Playa del Baja och jag var skitförbannad och sånt som jag ser. Och det här måste man som varumärke förstå,
att det mina läsare möter, det mina kunder, mina användare möter i sociala medier, det är inte enheten, helheten som jag tänker att jag visar på min sajt, utan det är varje innehåll för sig. Så plötsligt blir varje piece of content eller varje innehållsdel lika viktig. En annan sak som händer är att personas, de har försvunnit. Det här omhuldade, älskade som vi gillar marknadsförare att prata om personas. De har blivit personer på sociala medier. Vad menar vi med det? Ja, men om man tidigare har riktat sin kampanj stort. Vi vill att alla ska mötas av vårt. Så på sociala medier är det ju inte så. Här kan jag kolla på Let's Dance på fredagkvällar för att min dotter älskar det. Men när vi sen sitter så här kan jag garantera er att de här tre personerna kollar på olika saker. Så vill jag nå henne, då måste jag prata med henne. Inte någon sorts idé, utan jag måste verkligen prata med henne. Hon kanske är superintresserad av podcasts eller internet eller bakning eller idrott eller tyngdlyftning eller amerikansk utrikespolitik. Och det där vore ju en jättekonstig produkt att göra. Men hon är ingen jättekonstig människa. Så jag måste hitta historierna personerna vill läsa. Det som också har hänt är att era varumärken har blivit mindre viktiga och era historier har blivit mer viktiga. Vad menar jag med det? Vi är på sociala medier nu, kom ihåg det. Men på sociala medier, återigen, jag läser ju det jag vill läsa. Jag läser ingenting för att det kommer från ett varumärke. Jag kanske skulle köpa tidningen Mamma en gång i tiden, men jag skulle inte läsa någonting på sociala medier bara för att det kommer från tidningen Mamma. Utan jag läser en historia för att den tilltalar mig. Och visst, vi lever i en tid och vi pratar mycket om fake news och det finns varumärken som man absolut inte skulle vilja förknippas med och alltså aldrig skulle dela med. Jag skulle kanske kunna tänka mig att läsa den ändå. Så plötsligt så spelar det kanske mindre roll att det kommer från Dagens Nyheter eller The New Yorker eller mitt eget varumärke eller något konstigt varumärke som heter Hot Jar som dök upp i mitt flöde som jag tyckte lät intressant. För det är historierna vi läser. Varumärket har blivit mindre viktigt. Och då är vi plötsligt i den här världen som marknadsförare alltid pratar om att vi måste sluta skrika och vi måste börja berätta. Och plötsligt så kan man berätta om hur man säljer en begagnad bil. Och folk faktiskt konsumerar det här innehållet för det är intressant för rätt personer. Men framförallt på sociala medier, och det här är inte en Kitt-insikt utan det är en Jonna-insikt för jag är marknadsförare. Och det är att vi har gått från en tid då vi kunde fokusera till en väldigt splittrad tid där vi har oerhört mycket att göra. Vi ska fylla massvis med flöden varje dag. Vi ska göra innehåll till Facebook och vi ska göra det till flera Facebook-konton. Och vi ska göra det flera gånger om dagen och vi ska göra det på Twitter och vi ska göra det på LinkedIn och kan vi inte göra någonting på YouTube också? Och nu ska man starta podcast också. Det är väldigt mycket innehåll som ska produceras. Det här är det vi försöker lösa. Hur gör man då på sociala medier om man vill ha uppmärksamhet? Ja, men på ett sätt så är det ju ganska enkelt. Det här kan man höra massvis om. För det finns jättemånga enkla svar. Ja, men starka känslor, provocera, gratta Ingemar Stenmark på födelsedagen, gulliga katter, gulliga bebisar. Allt det här funkar ju. Och det ska man inte skämmas över. Om jag kan sälja min produkt med en gullig katt. Lätt. Det vore väl jättebra. Problemet är att alla historier är olika. Och vi vill kanske inte. Vi kanske inte ens kan berätta alla historier med en katt. Och det var det vi på Kitt insåg. Eller grundarna till Kitt insåg. Att vi har jättemånga journalister som jobbar här. Och de kan inte berätta alla historier med en katt. Vi kan inte säga till vår ekonomireporter Erik Olsson att du kanske har någon katt. Som du kan stoppa in i din lilla berättelse om reporäntan. Så vad är svaret då på den här fantastiskt svåra frågan? Vad funkar på sociala medier? Jo, ska jag berätta för er. Det beror på. Och då blir man så här glad. För vad är det för jävla skitsvar? Men så är det. Och då byggde vi någonting som vi kallar för Story Engine. Som jag skulle kunna prata om i flera timmar. Men det tänker jag inte göra. Utan vi drar lite fort. Vi hittade på ett helt nytt språk för att beskriva innehåll. För vi insåg att vi vet väldigt lite om vårt innehåll. På en helt vanlig tidningsredaktion är det helt okej att säga så här. Det händer någonting. Kan vi inte åka och göra en grej på det? Eller vilken duktig reporter. Det är han för att han fattar grejen. Men vad
hur lär man sig det där med grej? Ja, men vi har inte haft något riktigt språk att prata om innehåll, så vi hittade på ett. Och så datasätter vi allt vi gör enligt det här språket. Sen har vi byggt ihop, istället för att publicera här, producera där och distribuera där, så vi byggt ihop det på en enda stor plattform. Och plötsligt så har vi ett system som kan säga att vill du berätta det här och du vill att det här ska hända, så ska du göra det på det här sättet. I korthet. Men det var inte det vi skulle prata om. Vi skulle prata om video. Är det så jävla viktigt då? Det är precis som Niklas säger. Det här har pratats om i åratal. Jag har sett någon siffra på så här, 2019 kommer 95% av all trafik att vara video. I åratal. Sen flyttas det fram lite. 2020 kommer 95% av all trafik. Och så kommer det säkert vara. Men det är viktigt. Här ska vi titta på lite siffror. Folk kollar på sponsrad video. Det är helt sjukt. Men det verkar faktiskt vara så. Och det ökar. Varför det? Ja, men bland annat för att 81% av alla företag börjar använda det här nu. Och när man gör mer video så gör man också bättre video. Och vad händer då? Ja, men folk där ute vill faktiskt se video. Det är jättekonstigt. Och då tänker ni, ja, det där var ju bra siffror, men jag vill se lite fler. Men okej. Vad ska vi se här? Ja, men som ni ser. Ni fattar poängen här. Man ökar försäljning, man får färre supportärenden, man ökar trafiken, man säljer grejer. Men framförallt, kolla den här sista här. 85% av människorna säger att de skulle vilja se mer video från de vill se mer video från varumärken. De vill se mer video från varumärken. Det är en ganska bra orsak att göra video. Så gör man tillräckligt mycket video? Förmodligen inte. Inte ens vi gjorde det. För vi hade det här som jag antar att de allra flesta brottas med. Vi hade väldigt duktiga människor som jobbade med video. Och de ville göra sånt här. De ville flyga drönare och sitta och klippa i ett klipprum och dra i saker som jag inte ens vet vad det är. Och det är jättebra. Det blev otroligt bra grejer. Har ni inte sett den här videon? Leta upp den och gör det. Den är fantastisk. Och de ville göra sånt här. De ville göra minidokumentärer. Träffa människor. Oj, jag hade visst ljud på den. Och klippa ihop väldigt fina saker. Och det är klart att de som verkligen kan göra videos ska göra det. Men de flesta av våra reportrar, de ville snarare göra sånt här. Enkelt, rappt, rakt. Om ni tänker kit-video så är det här ni tänker på, skulle jag tro. Men då hade vi liksom tre killar i det här fallet som var duktiga på att göra video. Och ett helt stall med reportrar som ville göra den här typen av video. Och så blev det kö. Har du tid att göra det här? Ja, om 3 veckor. Och det där är ett problem. Och då kan man fundera så här, men spelar det någon roll då? Spelar det någon roll om vi sitter i 3 veckor och gör grejer? Ja, det här är våra 2 bäst presterande videos någonsin. 2 av våra bästa ska jag säga. Herregud, vi har mycket bättre. Men ni ser de här. Båda har uppåt 1 miljon visningar. Och det här är väldigt enkla grejer. Varför då? Hur kan sådana här enkla grejer prestera så bra? För att det är historien som spelar den stora rollen på sociala medier. Så vad borde mitt företag göra då? Ja, men mer video såklart. Idag gör man oftast video på de här stora grejerna. Det här i kitvärlden är motsvarigheten till de fina dokumentärerna, till drönarflygningarna med Lars Vilks och så. Och det ska man ju fortsätta göra. Det är så man bygger varumärke. Det är så man vinner priser. Det är så man gör en typ av impact. Men sen har vi ju en jättemassa andra historier som vi vill berätta som vi också borde göra video av. Det här är oftast text idag. Det borde man också börja göra som video. Vi brukar säga, varför inte berätta alla historier med video? Till exempel, om du har skrivit en bloggpost, gör en video.
Om du ska göra en presentation, gör en video. Om du ska pitcha något, gör en video. Eller om du ska skicka en pressrelease, gör en video. Eller om du ska informera någon om någonting. Eller kolla vart kollegan ska gå på lunch. Eller om du har gjort ett case. Eller om du ska skriva instruktion, gör en video. Men hur kan vi göra alla de här videoserna? Vi vet ju alla att video är komplext, tidsödande, dyrt. Vi måste anställa experter som ska sitta med jättedyr utrustning i jättemörka rum och klippa väldigt länge. Och det var det här vi stod inför på KIT. Vi ville producera oerhört mycket mer video. Så vi tittade på marknaden. Vad finns det för verktyg? Ja, men det fanns ett problem. Antingen var de alldeles för avancerade eller så blev det helt enkelt inte så snyggt. Och vi hade ju blivit kända för sådana här kit-videos, va? Så vi kunde inte släppa ut vad som helst på marknaden. Ja, men okej, om vi lär alla våra reportrar att använda Premiere eller något annat jätteavancerat verktyg. Det gjorde vi. Med jättestor framgång. Plötsligt hade vi ett stall med reportrar som också kunde göra video. Vad hände då? Produktionstakten bara... För det tar fortfarande tid att göra video. Vi hade ju en plattform som heter Story Engine. Varför inte bygga ett videoverktyg på den? Så det gjorde vi. Vi byggde Story Engine Video Studio. Och det som är unikt med det här är att vi har byggt ett verktyg för alla som inte kan göra video. Och för alla de här videorna som ingen gör. Egentligen kan man säga att man bygger video som i en keynote eller vad som helst. Men det som händer är att det blir superproduktivt. Man kan göra video oerhört fort. Allting är effektivt, alla processer, så man sparar en massa tid. Man kan anpassa det helt efter steget utseende, vilket var superviktigt för oss. För vi ville ju att det skulle kunna göra kit-video. Vi sänkte våra kostnader jättemycket och vi byggde någonting som var för alla storytellers. Och det sjukaste med det här verktyget är att jag kan göra video i det. För jag är en klassisk textmänniska som tänker rubrik, ingress... Och brödtext. Och när jag öppnar vilket videoverktyg som helst och ser de här tidslinjerna framför mig så förstår jag ingenting. Men nu kan även jag berätta alla historier med en video. Och det är min rekommendation att alla ni försöker göra. Tusen tack för mig! Tack snälla Jonna. Tack här. Vad kul. Jag glömde ju dricka också. Nu glömde du dricka. Jaha. Är det någon som har en fråga i publiken som ni vill ställa Jonna nu när ni har experten på social video här framför er? Hallå, jag tycker att variation känns väldigt viktigt. Hur har ni löst det i Story Engine? Liksom tänket att man vill ju ha något nytt. Ibland så tycker jag till och med grafisk profil känns som det där jag sett tjong eftersom man har så kort tid på sig att bestämma. Du menar i utseendet på videorna? Eller menar du? Ja, generellt att man strömlinjeformas. Jag har en tendens att tro att jag har sett saker på Facebook så jag scrollar liksom förbi. Ja, och det är ju liksom det handlar ju helt enkelt om att berätta sin historia på ett så bra sätt. Det finns ju oerhört mycket trixar i försök få till en bra start de första 3 sekunderna så att du verkligen fångar uppmärksamheten. Men framförallt så tror jag att det handlar om att våga berätta någonting annorlunda och inte hela tiden försöka kopiera det andra gör. Sen i själva verktyget som är så kan du anpassa verktyget oerhört mycket efter hur just ditt berättande ser ut. Så, men ja. Ja. Här har vi en fråga längst ner. Jo, jag undrar. De här videorna som du visade, det var ganska mycket förut. Kit-videos. Det finns alltså ganska mycket rörlig bild i dem ändå. Ja. Och flygningar och sånt. Jag antar att det är sådant som ni har tagit någonstans ifrån. Hur gör en med så här bildrättigheter?
Bildrättigheter? Ja, där. Ja, men det finns ju, just i vårt verktyg så finns det två sätt att jobba med det. Det ena är ju att man tar egna bilder. Ett tips till exempel, om ni har ett företag, ta en, inte vet jag, sån, oj förlåt, ta en kamera, gå runt i företaget, ta lite bilder, ta även lite videostills där folk står och så här. Så plötsligt så har ni skapat ett eget bild, er egen bildbank på de som finns i ert företag. Så om er vd plötsligt säger något jätteroligt som ni ska göra i video, så har ni ett klipp på honom. Det är ett tips. Sen i verktyget så har vi tagit in tre bildkällor som är upphovsrättsfria som man kan plocka bilder av. Och sen jobbar ju många företag och organisationer med egna bildavtal. Så det är väl egentligen de tre sätten. Men det finns väldigt mycket fritt material där ute att använda. Hej, jag har ställt den frågan till er tidigare. Ja, då var jag inte nöjd med svaret, så jag försöker göra igen. Ni revolutionerade ju marknaden rejält och har ju gjort ett enormt stort avtryck. Och det här verktyget verkar ju jättespännande. Mm. Men när vi nu ser att alla plattformar, även sen du och jag träffade senast, så ser jag att plattformarna optimerar och premierar fler kortare filmer. Mm. Finns det inte en risk att mindsetet blir när folk tänker en kit-video så att säga? Då tänker man så att säga de här 45 till 1 och 15 sekunder långa videorna som kräver en story. Medan plattformarna återigen så att säga optimerar för kortare filmer. Hur ska man liksom bygga stories i ett verktyg som klarar av de nya förutsättningarna? Vi håller, som jag sa då också, vi håller inte med faktiskt. För vi tittar otroligt mycket på datan. Och visst, det finns ju sådana här, gör 15 sekunder. Det finns den typen av rekommendationer. Jag vet inte alltid riktigt var de kommer ifrån. För det finns en uppsjö med sådana, gör 3 sekunders filmer, gör 25 sekunders filmer. Vi brukar väl säga så här, give or take, så på en minut hinner du berätta en vettig historia. Men som med allt sånt här så handlar det om att hela tiden strategiskt titta på vad det är du gör. Se hur det funkar. Titta på retention-kurvorna. Gör det bättre nästa gång. Vi kommer också precis snart i verktyget att börja jobba, inte bara med liksom enheter så, utan vi kommer börja titta på helheten just för att kunna bygga best practice templates, att om du vill göra en listicle, ja men då ser det ut som att det här är någon sorts best practice. Sen kan man alltid avvika från den. Men alltid när det gäller sociala medier, om man nu inte kan tjonga in sin katt eller inte vill tjonga in sin bebis, så handlar det om att berätta rätt historia för rätt målgrupp. Det är inte konstigare än så. Vi brukar ju säga så här att rätt innehåll på sociala medier är lätt att distribuera och fel innehåll är svårt att distribuera. Och alla som någonsin har pröjsat för att distribuera innehåll på sociala medier vet det här. Att om man hittar rätt, då blir det ju sjukt billigt helt plötsligt. Men om det var fel så blir det jättedyrt. Så det handlar om att hela tiden försöka hitta hur man ska göra sitt rätta innehåll. Sen handlar ju inte det här om att vi vill streamlina hur alla videos ser ut, utan det vi egentligen vill göra här, dels att man ska göra fler videos, dels att alla ska kunna göra videos. Det ska inte bara vara få förunnat. Men sen vill vi också höja kvaliteten på de videos som görs. Det är liksom verkligen. När det gäller just rätt story, mm-hmm. så just en kitfilm häromdagen om en svensk yxkastare. Ja, den var. Och den var 2,40 eller 2,50 lång. Mm. Aldrig sett någonting liknande när det gäller att kasta yxor. Men just eftersom den var uppbyggd på ett sätt så liksom 3 minuter på Facebook är ganska länge. Det vet vi själva. Så just det här liksom, rätt story, rätt innehåll och rätt uppbyggnad. Mm. Då kan det nog få den bästa att fasta. Som hittar rätt människa också. Ja. Men den är fantastisk. Det den håller jag med om. Tack snälla. Ja, men tusen tack.